Kerstin Lindvall, du är hållbarhetschef på ICA-gruppen och ni ger precis ut er första gröna obligation. Berätta varför. Ja, men det här är första gången som vi ger ut en grön obligation från ICA-gruppen och det kommer sig ganska naturligt utav att vi har jobbat länge, målmedvetet och långsiktigt med våra hållbarhetsfrågor. Vi har jobbat in det i alla strukturer av bolaget och därför så känns det naturligt och väldigt roligt att nu få koppla det till lite mer än våra finansiella instrument och då skapa en grön obligation. Hur stor är den här obligationen då? Obligationen ligger på 3,5 miljarder. Och vad ska pengarna användas till? Ja, men vi har valt att i obligationen ha fyra olika kategorier. Och det kommer handla om gröna byggnader, om gröna transporter, förnybar energi och eco-efficient product eller hållbara produkter. Varför valde ni att göra en grön obligation just nu? Ja, men det passade väl in i tajmingen med att göra en grön obligation precis nu i där vi befinner oss i vårt hållbarhetsarbete och den finansiella situation ICA-gruppen har, så passar det väldigt väl in. Om man tittar lite framåt i tiden, vad händer härnäst? Ja, men dels framåt så siktar vi på, vi har många utmanande frågor i samhället att ta hand om och även inom ICA-gruppen. Klimatfrågan är ju en av vår tids största frågor. Den gröna obligationen kommer att hjälpa oss att finansiera vårt arbete för att minska våra klimatfotavtryck, men också att hjälpa kunder att kunna fortsätta göra hållbara klimatsmarta val genom de här hållbarhetsmärkta produkterna och ställa om våran transportflotta mot mer elektrifiering och så vidare. Så att den här obligationen hjälper oss att klä oss för framtiden.